Dragon Cock Box Multiverse in Swedish language. Multiversum har vi alla alternativ version or der varje version har olika landsmänd bargens som kai sky tal lelien ska svenska ryska japaniska portugisiska som geka samma sak megar meg portugiska religion i ganga dre universum kan jag vara kristen eller muslim eller juge gillar oska geka jag kan ha olika kom jag kan var kingvilli eller bisexual, trans sexual, homosexual eller lesbian and ingal till konflikt.